Yani ya six ne player değil eski yarı. Ya o değil mi? Yok değil. İnte. Nej för fan, jag vill inte bli. Nyckel, nyckel, nyckel. Nyckel, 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 nyckel. Skåp, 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 nyckel, nyckel, nyckel. Alltså vi är fan dumma i huvudet. Vad är det? En spade, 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 spade. Fan vad jobbig jag är. Men nyckel, nyckel. Fly inte efter mig, fan! Gå! Fegis. Jag får ta det. Kom. Vad är det här för stund? Spring. Vad fan är det han gör? Hoppa. Han dödar någon där bak. Det är alltid bra att hoppa. Fan. Jag är inte grön key. Hoppa. Ser jag hoppa? Det här är grön, det är grön. Man ska behöva grön. Spring. Döda han med grön nyckel, snälla. Bacon! Ja! Fuck you! Spring. Slicka på. Men jag har orange. Det var ganska praktiskt. Mamma! Döda han istället! Vad fan gör jag? Yeah! Hejdå! Alla fan som med du! Alla som dig, Edric! Nu har du den nya killen! Spring inte efter mig hela tiden! Vi körde väl player! Han känns som en bot! Ah! Varför mig, din Dari? Ja, han följer efter dig nu. Åh, du var inte rätt. Jag fastnade! Helvete, så hoppa. Kommer han till dig? Hur fan ska man ha en orange cykel till då? Men upp på den då! Helvete, han såg mig. Men, det är alltså... Nej, det är här. Spräng! Hej då. Hoppa. Man blir fan dum i huvudet av den här videon. Och vi har bara hoppar där. Alltså,
Det är roligare att baconpengarna heter bacoins. Vad fan gör jag? Jag vet inte ens vad jag hoppar. Jag bara hoppar. Jävlar vad var jag. Hoppa, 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 hoppa! Henrik! Hoppa! Han är jätteäcklig. Äcklig. Försvinn från mitt liv. Försvinn från mitt liv, din lilla äckliga peppar. Hoppa, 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 hoppa. Mer. Fast där inne. En blå mycket, ja. Det var inget. Jag hoppar. Han är efter mig! Ta de andra, vad fan! Henrik, han är fin. Kan hon ta han? Jag har orangea nicken. Bra, tack. Tack för att du offrade det. Men jag har det. Flytta på dig då. Hoppa, hoppa. Kan ni detta? Tror det är kapten Kasson. Här behöver man graven! Jag hämtar den. Hoppa, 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 hoppa. Ja. Nu kommer han, nu kommer han. Nu kommer han, nu kommer han, nu kommer han, nu kommer han. Nu kommer han. Titta, titta vad roligt jag har det. Vad ska jag den ha till? Hallå, hallå. Hej, du. Jag vet vad den orangea nyckeln är. Är inte den... Kom. Ja. LeBron James. LeBron James. Det var någon som droppade den där. Jaha! Åh nej. Spräng! Jag ska ju ha yellow key. Men det var en sak man kunde öppna där borta. Med den. Så nu skuttar jag iväg. Med han som är jagad av han. Härligt. Jag tror inte jag förstod själv vad jag sa där. Han som blir jagad av han. Och dig. Det är för fan du som hoppar runt. Okej. Okay. Jag har en taser! Vem ska jag tasera nu då? Kom, kom till mig! Kom till mig! Kom till mig! Grav saken! Grav kul! Kom här vid gravsaken! Du måste ha den här! Men där vi var, för där vi låste upp! Med grav kul! Va? Nej, jag sa den du har på dig! Alltså den här som du tyckte så konstig ut. Vi måste ha den här. Jag och Taser, jag kommer att tasera den som Taser gjorde. Jag är så jävla dålig på skämt, va? Vart är du? Va? Vilket rum är du i? Jag kommer, jag ska tasera han. Kryp under där borta. Kommer jag med min taser. Jag med min taser. Hanni! Spräng! Där borta, kom. Ja, kom, här borta. Jag har en taser. Så jag kan tasera han i röven. Där, titta han här, kom.
En bil! Kom, ta bilen! Jag tar bilen. Brum brum i mammas car. Man kanske ska ha den där maskfack. Hejdå! Hoppa. Det är så jävla konstigt. Wow! I see you too. Tjena, ben. Ja! Vakten! Hejdå! Jag låter henne dö, Rina. Så tar jag henne. Hade hon? Helvete! Hon hade den! Hon hade den som vi behöver! Ja! Ja! Han var bakom mig! What the fuck? You're so good. Fan! Varför medium? Player. That's good. Maybe. Double trouble! Kom en fucking buss. Vad är jag? Fan! Bacon has sent in to school all week. Jag trodde inte Roblox karaktär gillade bacons. Helvete, jag har fastnat. Fan, jag kan inte ursätta heller. Säker. Så. Woho! Jag är tillbaka! Efter att ha fastnat i en fucking loading screen. Det är så. Ja. Ah! Bacon! Fuck bacon! Ah! God bacon! Och bacon är bort. Nu fucking trap där vi skulle. Smartis bacon. Helvete. Samma sak som jag gjorde för... Vad gör jag? Nej! Jag dog snabbt. Falk gör köpa nu. Jävlar vad liten den dyraste kostar. Va? Va? Åh. Fuck så du. Vi kör något annat. Det var fan, det var skit.